chorus. Körens körår kan börja på lite olika ställen, men vi brukar dra igång med en kick-off i augusti. Ska vi åka och tävla internationellt, då kanske vi redan har börjat augusti innan vi åker och tävlar. Under hösten så repeterar vi inför tävlingar. Om vi inte har tävlingar så kan det kanske komma något gig som vi är med på. Något lite mindre framträdande. Sen har vi stjärnjul som kommer till innan jul. Den stora produktionen där vi sjunger tillsammans med stjärnjulskören med The Entertainment. Sen har vi lite uppehåll och sen i januari gör vi en liten nystart för våren. Då kan det också kanske komma någon form av genrep inför den nordiska tävlingarna som vi alltid är med i. Och kanske något framträdande närmare sommaren. En liten avslutning, ett litet uppehåll och sen drar vi igång igen. Vår målsättning i kören, vi är ju en tävlande kör. Så vi jobbar ju utifrån tävlingarna kan vi säga. Och kring, när vi ska göra nästa tävlingspaket så har vi en grupp som jobbar kring vad är det för någonting vi vill att Rönninge nu ska framföra och framträda med. Och vi är en kör, barbershopkör, som vill vara nydanande, som vill göra nya avtryck i barbershopvärlden. Och då gör vi bland annat det genom vårt visuella framförande och också via vårt val av musik. Det är vi som blir instrumentet tillsammans. Vi är många och ändå blir vi som en enhet.